Välkomna till den här videon där vi idag ska göra en Spider-Man TikTok. Jag hoppas ni är taggade, för nu sätter vi igång. Det var ganska länge sedan jag gjorde en sån här TikTok behind the scenes video sist. Så att jag kände att det var dags. Jag har nämligen velat göra typ en Spider-Man TikTok fett länge. Jag har bara inte riktigt vetat hur fan man gör det. När jag ska göra någonting så är det så här, okej. Ska jag sätta mig i typ, ska jag låta det här ta 20 timmar nu och lära mig hur man gör detta? Eller ska jag inte göra det? Jag har inte riktigt haft tid att lägga den mängden tid på att lära mig någonting nytt i After Effects. Men när jag sökte runt om dem så hittade jag faktiskt en tutorial som visade hur man gjorde. Och det var fett enkelt. Det var mycket enklare än vad jag trodde att det skulle vara. För att grejen är, jag vill ju göra den här spindelnätsgrejen. Ni vet, antingen bara skjuta spindelnät eller skjuta och liksom plocka upp någonting. Och den här tutorialen visar då hur man gör för att kunna skjuta på någonting och dra det till sin hand. För grejen är så här, ni som såg när jag gjorde min Star Wars TikTok, då använde jag en liknande teknik egentligen. Alltså när jag hade ett lasersvärd på sidan, lyfte upp min hand och sen så kom lasersvärdet till mig, liksom flög upp i handen. Hela Spider-Man-grejen, det är basically exakt samma sak. Jag vet inte hur jag inte har tänkt på det tidigare, men skitsamma, jag vet hur man gör nu i alla fall. Och jag har köpt, ni som följer mig på Instagram, @simulusetti, ni har redan sett, men jag har ju köpt en sån här liksom Miles Morales direkt. Så den har jag till mitt förfogande. So we're gonna make this shit happen då. Min tanke är ju så här. Jag brukar alltid göra någon form av storyboard innan jag sätter igång, så jag vet vad fan jag ska filma för någonting, så jag har någon bra uttänkt tanke. Tanken är att jag kommer använda samma effekt som jag hade här nu i introt, att jag liksom tar kameran mot mig. Så jag tänker så här, man kommer se mig, står med min dräkt på mig, bakom mig kommer det finnas en kamera. Jag tänker så här, Peter Parker, fotograf, ni vet. Jag kommer vända mig om, skjuta den med spindelnät, dra den till mig och fånga den i handen. Och sen så kommer jag då titta på kameran som filmar klippet, skjuta den också, dra den till mig. Jag sätter upp den på podiet igen och sen så loopar videon. Är ni med på typ vad jag tänker? Och det är vad som ska hända. Det är inte mer att säga. Vi sätter igång. Följ jättegärna mig på TikTok och på Instagram om du inte redan gör det. @simulusetti och simon.lusetti på TikTok. Jag uppskattar er support super mycket. Och det tillåter mig att lägga så här mycket tid på grejer. Så att okej, nu kör vi. Efter mycket om och men så är dräkten på. God the fuck damn. Alltså att få på sig den är inte så svårt. Att knäppa den, alltså det hade kunnat vara en uppgift för fångarna på fortet. Alltså det var ju fett svårt. Men det är på nu i alla fall. Jag har även rullat ner mina persigener. Det ser fett deppet ut när det är mörkt i lägenheten. Men om man ska göra saker, om man ska klippa mellan olika tagningar och typ blända olika bilder ihop, då vill man inte att ljuset förändras. För det är such a headache. Man ska aldrig glömma att ta clean plates och man ska aldrig glömma att liksom se till att ljuset är detsamma hela tiden. För att, man hatar sitt liv annars. Så det är löst nu. Det är inte mycket mer att göra. Detta är en väldigt basic TikTok egentligen. Förhoppningsvis tar inte denna liksom en evighet att göra. Jag ska flytta så att ni får sitta på. Jag kommer behöva filma den med mobilen. Behind the scenes biten. För att jag behöver den kameran i bild och den här kameran ska filma min TikTok. Det första jag kommer göra är att spela in, eftersom jag vill att den ska loopa, så kommer jag börja med klippet där jag liksom tar kameran. Jag har liksom skjutit den, jag har dratt den till mig och jag har fångat den i handen. Och sen sätter jag då upp den. Så att det första jag spelar in är liksom att jag fångat den, sätter den på stativet och sen så börjar jag spela in de här grejerna som ska vara med. Så att det är vad som ska hända nu. Svettas gör jag, det är otroligt. Vi är mitt i sommaren, det är otroligt varmt. Och jag har någon jävla morphsuit kroppstrumpa på mig. Alltså jag svettas. Så jag hoppas att det här blir bra. Jag kommer att tvätta den här dräkten sen, men fuck it, vi kör! Done! Otroligt smärtfri inspelning måste jag ändå säga om man jämför med mina andra sådana här TikToks. Är det för mycket kön i den här dräkten? Det känns som det är otroligt mycket kön. Jag känner mig så jävla naken. Men okej, jag ska tanka in materialet jag precis filmade. Och dubbelkolla så att det ser bra ut. Innan jag liksom riggar ner allting och tar med den här dräkten. För den är fett svår att ta på sig och jag orkar inte rigga upp allting igen. Så att tanka in allting, kolla så allting ser bra ut. Och sen om det ser prima skinka ut då tutar vi och kör vidare. Okidoki! Då var det dags! Dags för some editing. Jag har tankat in materialet i min dator. Jag har kollat igenom det. Jag har klippt ner de bästa bitarna. Jag ska erkänna att det är en liten, den är inte spot on. Kolla här. Jag menar, jag skjuter ju tar kameran där. Och sen när jag drar den, ser ni? Åh, störet.
Jag är väldigt mycket längre till höger i bild här än vad jag är när jag fångar dem. Men jag tänker med lite kameraskak och lite... Ja, jag ska försöka gömma det så gott jag kan. Jag orkar liksom inte köra en gång till. Det ser bra ut när jag tittar igenom det snabbt. Och nu när jag klippte så såg jag att det var lite difference. Men skitsamma, det kommer nog bli bra ändå. Så att nu ser klippet ut så här. Jag vänder mig om. Jag skjuter kameran. Tjuff, där kommer jag fånga den. Jag tar lite så här. Tjuff, tjuff. Det ska blixtra till lite. Jag fångar och tjuff. Och sen har jag den i handen. Och sen... Där blir det ett klipp som ska fixas. Och sen loopar honom. Jag vet, det ser skitfattigt ut nu när det är så här. Det är grått, det är dasset. Klippen matchar inte varandra. Men jag kommer liksom till exempel som här. Här ser det ju också knas ut. Ni ser ju här hur det hoppar. Men det kommer ju också gömma med lite kameraskak. Då kommer man inte tänka på det. Så det kommer bli bra. Nästa steg är att skapa spindelnätet som jag ska skjuta ut. Jag ser att på den här tutorialen jag kollade på. Då ritar han basic. Han gjorde basically så här, jag ska visa. Han tog bara the brush tool. Sen ritar han bara typ så här. Vilket ser ut som fucking skit. Så jag ska försöka göra det lite bättre. Först och främst ska jag kolla om jag inte kan hitta något spiderweb på typ Google som jag kan ta och sen tweaka om det. Och går inte det så ska jag försöka skapa någon form av spiderweb själv. Så som han gjorde fast lägga lite mer tid och göra det lite snyggare. Sen ska vi även frilägga kameran. Jag har en still frame här från där jag filmade utan mig i bild. Här bak i kameran, denna ska liksom skäras ut. Ni ser ju hur dassig och jävligen ser ut här, men det kommer se okej ut. Det är liksom den här frilagda bilden som kommer flyga från soffan upp in i min hand. Så den kommer ju bli suddig och sådär, så man kommer inte se den då. Att frilägga kameran är typ det som går snabbare, så det kan vi egentligen göra nu direkt. Vi tar lasso-toolet, pluppar ut lite så här. Det behöver liksom inte vara så satans noga, för man kommer typ knappt se den då. För att det enda gången man kommer se den här bilden som jag frilägger här nu är när den liksom flyger i luften. Och då kommer man typ inte tänka på hur det ser ut ändå. Det kommer gå, vi snackar liksom, det är inte ens en sekund den syns, alltså vi pratar typ en femtedel av en sekund. Tjoff, så där har vi den, en svävande kamera. Jättebra, sparar vi den. Då ska vi se vad vi har jobbat med här när det kommer till spindelnät. Ingenting som ser superspotton ut, det kan jag väl inte säga. Det är dock inte så svårt, det är bara lite så här. För återigen, detta kommer också säga typ så här, vadå? En halv sekund. Så jag menar, det är ju faktiskt inte jättenoga. Det är väl därför han gjorde så att det såg ut som skit. Därför inte han på tutorialen brydde sig alls. Men jag skulle ju kunna ta någonting sånt här och lägga in det liksom i bilden. Det finns ju så här spindelnätsbilder liksom. Så att jag kan liksom rita själva delen som går ut. Och däremellan kan jag lägga in liksom typ något sånt här. Okej, då ska jag alltså försöka rita mitt spindelnät själv då. Typ så som han gjorde. Rakt fram så här. Sen kommer den splitta upp. Och liksom fånga min kamera. Så det ska ju vara, tänker någonting sånt. Och sen så gör vi då så här, vänta nu. Ja, det är... Nej, kanske inte va? Eller? Fan, det där ser ut som total kack. Oh my lord. Det där ser ut som total skit. Men alltså grejen är så här. I tutorialen så ser verkligen hans också ut som total kackelur. Men sen när han lägger på massa jävla distortion och skit så ser man typ inte att det ser kacka ut. Så det kanske är fine, jag skäms lite redan. För att det här ser ut som total katastrof. Men jag vet inte, det kanske blir bra. Ja men fan, jag ser någonting. Jag börjar så här, även om det ser ut som total skit. Och så får jag säga, ser det jättekacka ut när jag lägger in i After Effects. Så får jag väl gå tillbaka och försöka fixa det på något vänster. Det kommer säkert bli jättebra. Där har vi det i alla fall. Något form av spindelnät. In går vi nu. I After Effects. Where the magic happens. Where the spider shit will go down. Jag har kopierat och klistrat in mina klipp från premiär här nere. Och nu ska vi då dra in spindelnätet och den frilagda kameran. Som våra assets. Där har vi dem. Vi ska även plocka in en freeze frame. Som vi ska ha här. Och så ska vi ha så här. Tjuff, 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 tjuff. Okej. Det absolut första jag ska göra, nu har jag importerat allting jag behöver ha, så att det inte ser så himla tråkigt ut för er, är att jag ska lägga på en LUT som det heter. Ni som har sett mina andra TikTok-videos, ni vet vad det här laget var en LUT är. Det är basically ett färgfilter. Jag filmar alla mina videos någonting som heter så här låg idé för att det ska bli så platt och grått och dassigt som möjligt, för då har man mer kontroll över bilden i efterhand. Makes no sense, men det är så det funkar. Och då finns något som heter LUTar som man kan lägga på som automatiskt korrigerar det så att det inte ser så jävla grått och dassigt ut, men man behöver inte tweaka allting själv. Fantastiskt. Fantastiskt bra. Och vips, så ser det genast mycket bättre ut. Så det jag behöver göra nu. Nu ska jag säga om jag kommer ihåg exakt vad det är jag behöver göra. Jag behöver liksom få det här spindelnätet att åka ut ur min hand, uppenbarligen. Så att jag måste skära ut min hand. För att spindelnätet ska ju gå bakom. Och sen så ska jag då fästa det på kameran. Och sen
dra in det på något vänster. Ja, det är ju, jag får ju testa mig fram här. Jag har aldrig gjort detta innan, ska erkännas. Jag tänker att jag börjar med att sätta ut spindelnätet. Så ska vi säga. Vi börjar med att flytta vår anchor point som är liksom mittpunkten på spindelnätet då. Så att mittpunkten är där jag skjuter ut den liksom. Sen kan jag liksom skala fritt utifrån den punkten så att det blir, ja men så ser så realistiskt ut som möjligt. Sen tror jag faktiskt att jag gör det till ett 3D-objekt. För att om jag gör något till ett 3D-objekt då kan jag liksom vrida den i 3D-space så att det blir liksom så här. Ser ni? Så att den vinklar sig liksom mer rätt. Så den ska ju träffa kameran typ där. Och sen så gör vi... så. Sen om jag inte minns fel så gjorde han så här. Han satt att här är då den storleken jag vill ha. Så att den var 0 i början. Ja. Ja, ni ser, det är helt knas här nu. Nu kommer jag behöva flytta. Nu kommer jag behöva gå liksom bildruta för bildruta här. Så länge jag håller den i handen och liksom flytta spindelnätet så att det hela tiden matchar kameran och min hand då. Så det gör jag nu. Varför blir det alltid så här när jag gör mina TikToks? Ja, det har gått typ bara 2 eller 3 timmar sedan jag satt igång. Och vi är här. Och det är inte ens så bra. Det är fan rätt... Det ser rätt kackt ut. Och vad är det? Fan, jag har följt den här tutorialen slaviskt. Ändå ser det ut som kack. Men ja. Ja, det är inte det best shit I've ever done. Men fan... det får funka tyvärr. Så där drar jag den. Här kommer jag behöva lägga på något kameraskak. Får ni säga här, jag flyttar kroppen på tok för mycket. Ah! Det är dock jävligt svårt att göra sådana här grejer när man är själv. För hade jag haft någon annan med mig när jag gjorde dem, då hade man ju bara... då hade jag gjort så och sen stått helt stilla så hade den kommit och flyttat kameran åt mig. Men nu måste jag liksom, från att ha gjort så, måste jag ju böja mig fram och plocka upp kameran och försöka landa i någon liknande position igen. Och det är jävligt svårt. Så att fan, det är vad det är. Men jag får försöka liksom ordentlig kameraskakning. Kanske jag kan gömma det. Sen står jag här, fibblar runt lite. Jag tar 2 stycken foton så ska jag lägga in så här kamerablixtar så att de liksom blixtrar till. Och det är ju basically bara typ en vit ruta som inte täcker hela skärmen. För när man fotar eller när man filmar blixt så blir ju inte hela skärmen vit utan det liksom går gradvis. Skitsamma, det ska jag lägga in. Sen så är det ju den här biten då när jag liksom skjuter. Jag ska göra samma sak fast jag skjuter den mot kameran. Det ska dock vara lättare enligt den här tutorialen som jag tittade på. Då ska jag bara ta, jag behöver inte skära ut någonting. Då ska jag bara ta den och skjuta den mot kameran så ska den liksom också sugas in. Så att det är... det är där vi är. Det tog längre tid än jag tänkte att det skulle göra. Men jag kämpar på. Full fart framåt så att säga. Som sagt, det är inte mitt best work direkt. Men skitsamma. Okej, ska vi lägga in... jag kan visa när jag lägger in blixten. För det är fett enkelt. Vi går in i kompositionen. Vi tar ny. Vi tar solid. Tjoff. Var det en frame typ. Ja, vi ser. Och sen så tar vi någon sån här typ... finns någon crop eller? Crop edges. Ja, det blir väl jättebra. Crop edges. Okej, vi vill kroppa den typ... vadå? 40% kanske. För att om man skulle liksom filma en blixt... från en kamera i verkligheten. Då är det typ så här någonting det hade sett ut. Ska vi säga. Så, och så tar vi opaciteten på den. Vill vi ha till typ 30%. Så att det blir typ... så. Okej, och nu ska jag då göra samma sak. Fast skjuta den mot kameran. Då ska vi se om vi kan lösa det. Jag trodde ju det andra skulle vara lättare än vad det var. Så att man har ju fan ingen aning. Det är kanske är skitsvårt detta också. Vi får väl se. Och den kommer då vara... nej. Titta, för då kan jag göra såhär. Sen nu går den mer liksom mot kameran, vilket är bra för det är det vi vill. Vi vet att den ska gå precis under kameran. Åh, herregud vad det här ser ut. Aj, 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 det där är inte rätt. Det där är fel. Den är ju på tok för tjock här borta, men det är kanske inte syns när jag gör det. Jag vet inte hur så. Åh, fy fasen. Okej, ja, absolut. Ja, det ser ju ut som total käkelur här just nu. Men skitsamma, det är väl det. Där ska vi sätta en sån i alla fall. Och sen så är det basically, jag ska göra exakt samma sak som jag gjorde med den förra spindelnätet. Jag ska se till att den fastnar här på mig. Liksom vid handen där den har skjutits ut. Och sen när jag drar, då ska jag liksom zooma in i bilden. Det kommer, ja, jag kommer försöka, det kommer gå så snabbt som jag knappt säger det. Men jag vet inte ens om jag makar sense överhuvudtaget när jag berättar de här sakerna. All right, så där har vi vårt spindelnät. Nu ska jag då gå in och lägga på lite. Jag har lite olika effekter här nu som ska liksom påverka hur spindelnätet ser ut. För nu ser det ju verkligen bara ut som en
väldigt märklig bild. Man ska liksom dra i de här lite och få det att se lite mer organiskt ut, eller vad fan man ska säga. Ser ni? Nu ser det liksom mer, här ser det inte alls ut som spinnat, här ser det lite mer ut som spinnat åtminstone. Okej, jag ska försöka göra så att det här spinnatet inte ser för jävligt ut. Och så ska det då skjutas mot kameran, och sen när jag har gjort det, då kan jag visa hur det blir. Okej, jag fortsätter jobba. Done. I alla fall så mycket tid jag kan lägga på. Jag hade säkert kunnat göra det lite bättre om jag hade lagt ett par timmar tid till att sitta och tweaka och fixa och det har man. Men fuck it, det är TikTok. Who the fuck cares? Jag ska visa er resultatet så ska jag gå igenom exakt vad jag gjort. Först har vi den här. That piece of shit. Fan, jag är verkligen inte speciellt nöjd med hur det här spindelnätet blev. I mean, det ser kakalur ut. Men jag har tweakat och haft mig och det blir fan inte så jävla mycket bättre. Jag hade säkert kunnat börja om från scratch, men jag orkar inte. Så att det får bara vara så. Så vi har det. Och tjup. Och hej. Och sen försökte jag då dölja det här dåliga jumpcutet jag har gjort. Med väldigt mycket skak. Så ni ser, bilden liksom skakar till. Och hej. Ja, det döljer det lite. Bilden skakar till så allting rör sig lite. Och då tänker man mindre på att jag flyttar mig i bilden. Jag tror jag lyckades rädda det hyfsat ändå. Och spindelnätsgrejen är då uppbyggd på, det är liksom min hand i utskuren. Vi har den här jag gjorde i Photoshop och det är egentligen det. Jag har bara typ morfat den och flyttat runt den lite och that is it basically. Det är bara att det var svårt att få det att se snyggt ut. Sen tar de här bilderna, då har vi bara blixtarna, ingenting konstigt. Sen har vi då spindelnät som kommer mot kameran. Den blir ändå ganska bra måste jag säga. Här blir jag ändå nöjd, detta ser ändå ganska nice ut. Så tjuff, och sen så där fångar jag den. Så att jag skjuter ut, man ser hur spindelnätet skjuts ut från min hand. Kameran skakar till när den träffar. Och sen så drar jag, då har jag bara lagt det liksom en... Jag har bara zoomat in i bilden, lagt på en blur-effekt. Och det är egentligen det, för att jag är liksom i ofokus här. Det jump cut har jag också döljt med jättemycket skak. Ni ser här att jag... Ja, man ser att det är klipp, men jag tror inte man kommer tänka på det. Sen loopar vi. Och det är det! Nu ska vi lägga på ljud. Vi behöver lite swooshes, lite spindelnätsljud. Jag vet inte vad det är. Jag vet inte vad det är för något. Frågan är med att spindeln att jag får ljud. Finns det någon sån här? Kanske om jag pitchar upp någon sån grej. Fan, jag kan ju försöka få till det själv. Jag menar, tänk att du har lagt fucking 6 timmar på att göra en TikTok och sen ska den förstöras för att någon jävla lök på YouTube har lagt in massa bakgrundsmusik på mina ljudeffekter. Okej, jag kommer lägga in den här sista ljudeffekten och sen så kommer jag hitta någon bakgrundslåt som jag kan lägga till som är lite superhero theme. Och sen ska ni få se resultatet. Allt när jag spelar in de här videorna så är de fett luddiga. Åh, men det är så att jag jobbar på det så satans länge så jag tappar lite fokus på vad fan jag håller på med. Men skitsamma. Men jag hoppas att det funkar och att man följer med på vad fan jag håller på med. Om ni vill supporta mig, gå in och följ mig på TikTok. Simon.Lucetti. Jag uppskattar det supermycket. Tack så hemskt mycket till er som gör detta. Så vänta, tycker att ni är helt fantastiska, så ses för när vi ses. Hej!